Wennerstein som heter jag. Nummer 29 på isen, 28 år gammal. Spelar back, född och uppvuxen i Mora. Går in nu på min 50 säsong här i Hudik och det ska bli väldigt kul och spännande. Just nu har vi väl 5 gemensamma pass i veckan och ett par egna pass under helgen, så vi ligger nog på en 7 pass ungefär. Just den här sommaren, om man säger, försöker jag lägga lite fokus på snabbhet och spänst, sådana grejer. Det är den biten framförallt jag vill förbättra. Skillnad mot förra året mot i år då, så kör vi väl, som sagt, det är mer inriktat spänst och snabbhet och kanske tagit bort de här riktigt långa löpningarna och många repetitioner i gymmet för att bli mer explosiv och snabb då. Hockeyn har ju gått åt det hållet att man måste vara snabb och explosiv om man ska hänga med. Och så det är framförallt det vi har lagt in då. Jag har faktiskt även lagt in att vi vilar kanske en extra dag. Det är viktigt att få in det, för det är då kroppen återhämtar sig då. Så det är i augusti när säsongen drar igång på allvar med isen som vi ska vara skadefria och fräscha då. Nu känns det som att jag har rotat mig lite grann här då. Och så tycker jag att klubben och organisationen blir bättre för varje år också, så det är jättekul att vara en del av det här då. Och nej, så det var ingen tvekan på min sida.